Det här är Tea Party. Välkommen till Tea Party, programmet för oss som älskar att snacka om, titta på och framförallt spela golf. Och vi gör en liten studs så här under snön och påsklovet i Stockholmsregionen. För att vi har lite att snacka upp inför lördagen, andra finalen. Och så är Ludde ute och spelar golf igen. Så det är väl det som är våra huvudämnen i dagens avsnitt och Alexander vi välkommen hit. Tackar så mycket. Det är bara vi två för att jag är dum i huvudet och trodde att om man är i Sydafrika <laughs> kan man vara med i programmet. Vad en den personen skulle fråga? Det är en helt annan historia. Ah, det Men jag ville bjuda in någon idag som jag kände mig helt trygg med har sett Amba-golfen. Och det mm. har du gjort. Det har jag gjort. Varenda sekund. Jag <laughs> har inte visat någonting. Ja. Vi, ska, vi ska ta ner den rejält alldeles strax. Men, vi ska ju börja då eh, i eh, San Antonio. Mm. Ska vi ta något med snön först förresten? Ja, det snöar i Stockholm. Det är fruktansvärt. Äh, det är sjuk, sjuk slask oh. och snö. Och vitt täcke som är slaskigt. Mm. Det här är inte bra för en golfbanöppning. Nej, det är inte. det inte. Det blir en vecka till. Han kommer ut någonting här? Det öppnar ju ja. förra... Vi har inte varit ute någonting. Ja, för för Håfen eh, öppnar ju skärtorsdag. Ja, och ju men lite... såg, jag såg också prislappen, så nej. <laughs> det var inget så jävla sugen ja. är jag inte än. Ja, men det, det är ju det här kosläppet cool som är i Sverige varje år i samband med Mastersveckan. Så att nu är vi riktigt sugna på att komma ut. Det om det. Eh, vi ska till eh, San Antonio eh, i Texas, TPC, San Antonio heter banan och det är Valeri, Valero Texas Open. Det är väl stövel tävlingen va? När man ja, tror jag tror, mm. jag, tror jag. det här, Jag har inte kollat jättemycket första varvet, ska jag säga. Men vi har en ledartavla, Akshay Batia på tal om lefties. Mm. Som vi ska komma in på mer sen när vi snackar svenskor och annat. Men härlig leftie. Satt och var sugen på dem i fantasy-laget. Är inte det en rolig spelare? Tog honom inte, då spelar han bra. Ja, men det är klart. Så ja. är det alltid när man har fantasy. Det var hela så förra säsongen för mig. Så det, Jag vet precis vad du pratar om. Uh, sista chansen att komma in i Masters har vi här då för våra svenskar som inte, svenskar som inte är klara. Ludde och Vincent börjat på par. Alex är ett över. Björk bästa svensk minus två. Och det här är bara efter torsdagens spel. Uh. Inte så spännande ledartavla förutom Max Homer. Nej, men det är väl eh, en sån tävling. De vilar ju den här veckan. Ja. Mång, många av de bästa. Men vad behöver Alex för att få chans att... Han behöver väl vinna. Behöver vinna? Nej, okay. det tror jag. Mm. Jag tror inte det finns något annat sätt att komma in om du inte är redan kvalificerad. Eh, för att topp top 50 i världen måste man ju vara. Och, det, och jag gissar att Alex, han behöver nog vinst för att komma okay, upp ja, så det så, så att det, det är helt okej okay att vara topp 50 i världen, mm. men det är, eller vinna För jag tror att en vinst i den här kvalificerar sig. Så var det väl med gamla Houston Open liksom alltid. Ja, okay. mm. Vi, Max Homa, Jordan Spieth var ju plus 4 Gjorde hi upp på mm, 16. Har du, du sett jag. det? Ja, jag såg den i morse när jag vaknade. Får man lov att fira så lite av en hi <laughs> Det är ändå lite, det är, en, det, är, det är bra. Jag tycker ändå man ska ta det lugnt. Det är lugnt när man, det är men är det för att han är plus fyra eller är han så jäkla av med Jag tycker liksom, du vet om att det är det här klippet som kommer spridas. Bjussa lite. <laughs> Nej, men jag tycker The ändå golden där, boy. Ja, men det här är lite legendary att göra en sån där. För jag bara går. Ah, okay. Lite ah, Okej okay. Mm. Jag kan tycka, ja, jag, lite, jag, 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 jag garvade lite för mig själv när jag såg det. Fri dropp och, <laughs> och plikt här. Då. <laughs> ja, men så kommer någon medspelare, ska vi high fivea lite? Så, ja, de smittas ju så de blir lite så här också. Ja. Ja, men, det, jag jag tror han var, jag, var, jag, han var lite förbannad. Liksom. Det var plus fyra ja, som var plusfira, jag ja. tror det. det är nästa grej, om du slår ett slag som är hiomässigt Får man lov att plocka upp peggen innan som han gjorde? Ja. Är det coolare eller? Det, det, är, det är riktigt coolt. Jag tycker man ska stirra ner bollen hela vägen hem. Där vi också oense. Hur man agerar vid HIO. Hur många hio har du gjort? Två. Jag har gjort noll. Jag måste spela trettonde på Bro Bålsta lite ofta? Nej, du är trean på Bro Bålsta. Har jag gjort på. tre ja. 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 ja men tretton är ju ett jäkla hiohål. Ja, flaggan rätt så absolut. Ja, gud. Ja, så ju... kort höger så är det perfekt. Vi, vi hinkar ju nästan med hickory där, jag och Jesper ja. Svensson. Men då, då hade det... ni flaggan höger nere också? Ja, höger ja, ja. nere. Ja. Drömmen. Åk till Bro Det finns andra sådana här hål. Mm. Jag tror det finns ett... Undrar om är på Beddinge. Nere i Skåne, som är ett sånt här skålhål också, har jag mm. för mig. En kort nere Också. Eh, Grattis alla ni som har gjort 10. Jag är som Bryce som var på Masters för några år sedan, fortfarande inte. Sänkt 22 slag på ett par fyror. Jag har aldrig sänkt ett slag. Nej, men är. du vet. Ja. Så att jag bara förklarar vilken otur jag har. <laughs> Ludde Åberg eh, Så här eh, satt han på presskonferensen i tisdags. Han är ju... Jag tror bakom Rory McIlroy och Max Homa. Då, och det är väl de som är topp 10-spelarna i startfältet mm. den här veckan. Uh, och uh, lite intressanta grejer. Han har ju spelat den här banan för två år sedan som amatör. Blev han inbjuden. Uh, så att han har spelat banan för. Han har spelat på på college. Lovebook där. Texas Tech är ju liksom lite nordväst om. Mm. Rätt mycket. Det är Texas vi pratar mm. om. <laughs> rätt mycket nordväst om. College då. Så, så att han är för en gång skulle tära på banan spelat. Men ja, nu vet, han var väl featured group så jag har inte sett varvet tyvärr. Men förmodligen hände det inte så mycket. Varför? Jag såg, såg, såg lite, lite grann faktiskt. Från, ja. från några chippar och sådär. Någon som rann iväg. Och, det var lite svårt där när jag tittade. Okay. Så jag slog bort för att kanske ge en lite lycka. Ja, ja. visst är det så. Att, ja, ja, absolut. Ja, jinxen. Ja, ja. jinxen. Så kan det också vara. <laughs> Fast han spelar dåligt när jag tittar. Jag Uh, men uh, intressanta grejer från presskonferensen också då. Att han säger att han spelar bäst när han tävlar mycket. Mm. Uh, och så frågar de hur mycket då? Tills jag blir trött. Mm. <laughs> och då frågar de när blir du trött? Ja men då tänkte han, för där Ryder Cup-hösten. Han gick ju på ånger fram och vann RSM han Alltså det var ju rätt coolt. För att då han har han ju spelat. Dels de här Europatour-tävlingarna för att komma in i Ryder Cup. Sen tävlar han ju veckan efter Ryder Cup. Och <laughs> mm. Mm. <laughs> men uh, och då frågar de då. Uh, för det är ju ganska känt det här med att Traigo tävlar tävlade väl aldrig innan Majorvecka. Mm, Medan Phil alltid tävlade mm. innan. Men Ludde tävlar idag för att han tänker att jag är som bäst när jag tävlar mycket. Så alltså kommer jag tävla innan Majors. Mm. Det, det är liksom vad han testar mm. i år nu då. Det låter ju vettigt. Ja, alltså det gäller ju att hitta sitt sätt. Ja, som de andra killarna, som Rory, som, han har ju testat allt. Ja. Inför Masters. Vill säga då. Alltså nu tävlar han skitmycket inför ja. Masters. Så vi får se hur det går. Ja, men jag, jag har ju han på mitt tipp. Ja, du, du har ju Ludde här. Men mm. inget annat tips? Jag har Ludde här och sen har jag han på ett annat tipp. Och sen har jag ja, Ricky på ett annat tipp också. Ja, men Ricky. Okay. Ja. Ja, jag vet inte. Ja, vet jag inte. Se. Ja. Sen ställde de på presskonferensen också frågan om OS. Det är ju just nu Ludvig Åberg och Alex Norén som kommer att få representera Sverige i OS. Och han sa att det är i bakhuvudet. Han är ju en sportnörd, Ludde. Mm. Så att han vill ju såklart representera Sverige, säger han. Så att, och gillar han att tävla mycket så kommer han ju se till att få in det i schemat. Och ja. en bana han gillade oss och har spelat. Det mm. är ah, ja. Passar honom också. Det kommer bli bra. Medalj. Ja. Ah. Det är ändå coolt av en OS-medalj. Ja, ah, då har ah, ah, jag... <laughs> ja, ah, ja. Jag drömmer redan. <laughs> ja, så det är helt rätt. Eh, vi tittar till fantasyn. Det är bara torsdagens spel, som sagt. Eh, Fritti 350 plus Jans. härligt, eh, leder. Eh, har ju då eh, ett väldigt stjärnspäckat gäng. Och Bathia på... Är väldigt snyggt. Ah. Eh, det... är. Eh, eh, är ju också så, det här är ju preppen inför Masters och som vi avslöjar för många veckor sedan här i tidpartiet. Party så, så sänds ju bara Masters i Sveriges Television eh, 21 till 01. Och det är ju historiskt eh, tråkigt. Det är första gången som 2018 SVT sänder Masters. Men då har det alltid funnits en betalkanal som sänder resten, feature groups, rangen. Och det här är ju sorgligt för vi tillhör ju de som, som eh, Sitter i soffan där när det, de står på rangen. Mm, jag börjar bli, känna mig lite krasslig på söndagen. <laughs> ja. Ja. Ma, det är så kallad mastersveckan ve, covid. Ja exakt. Nya varianten. Ja men den, den brukar ju komma. Men den här veckan ser det ut som att. Eller nästa vecka ser det ut som att det inte blir så. Då. Ja, nej det är mycket tråkigt. Ja. Och uh, det är ju synd att vi inte bor i USA. För det är till och med så att masters.com sänder ju hela skiten. Så mm. att, uh, jag, jag säger ingenting. <laughs> men att uh, <laughs> mm. det, det sänds i på en hemsida. Mm. Mm. Men det jag ville komma till egentligen då, Masters, någonting som har blivit en väldigt fin tradition och pepp, tycker jag, inför Augusta. Det är ju för att se de som spelar banan som den var tänkt att spelas nästan. Och det är ju tjejerna mm. Mm. i Augusta National Women's Amateur. Som ju då avgörs... Tredje färde, det har vi spelat på Champions Retreat. Sen är det lite unikt, idag fredag har man en vilodag, alla 72 spelarna får spela Augusta National inspelsvarv. Lite tråkigare inspelsrunda för de 42 som missar katten. Ja, men det kanske, kanske lite mer avslappnad också, få njuta av den på något annat sätt. Å andra sidan, och det här, det här har man ju förstått, man har ofta en brorsa eller pappa eller något som Caddy som är lyriska. <här> <här> jo, men det är, det, är, det är väldigt mycket pappor på plats. <här> eller brorsor. <här> ja. Men så det är i morgon lördag. Mm. Så sänds det på Augusta National. Klockan 18.00 svensk tid. Och på anvagolf.com kan man se det även i Sverige. Ja. Varm rekommendation, bra kommentering, bra sändning ja. ändå. Nu, Champions Retreat är lite sämre än Augusta-sändningen. jag tycker liksom det har varit okej. Okay. Ja, men den är, den är, den är fullgod. Den är nästan i lite bättre än LPGA-sändningarna. Ja, för LPGA-sändningarna är lite för svaga. Ja, de är, det är synd att de är så dåliga som de är. Randy i No Laying Up. Uh, den långe i No Laying Up-gänget. Mm. Amerikanska populära uh, YouTube-podcast-gänget. Uh, han följer ju LPG väldigt intensivt. Han sa det nu på tal om Caitlin, Caitlin Clark, mm. då i Iowa som de spelar kvartsfinal i college. Vad heter det nu? Det heter Elite 8. Kvartsfinalen i collegebasketbollen. Mm. Hade 12,3 miljoner tittare i snitt. Och Masters och RamBan hade 12,1 miljoner tittare mm. i snitt. Och men då, skrev, då sa Randy det, tänk om man hade behandlat LPGA-golfen som man behandlar college-idrotten. Ja. Då kanske vi hade byggt intresse. Ja, det är alltså, college är ju fruktansvärt stort i det här landet. Ja. Det är bara titta på amerikansk fotboll, liksom. deras fredagsmatcher och eh, lördagsmatcher. Alltså det är helt fantastiskt att se. Ja. Det är ju 100 på plats. Så ja, nej, det... Det, är helt Men, och det är också kul för så många människor som man ser på våra svenska tjejer <gör> för att de representerar ett college mm. eh, nu. Alltså mm. Det är otroligt coolt ja, att ja. se. Ja. Eh, vi kollar till ledartavlan eh, och det var ju då super tufft. Det var igår. tufft igår. igår ja. eh, om ni nu tänker vad gör Ingrid 67, 67-76, eh, Förklaringen är 30 miles per hour, vad blir det i sekundmeter? Det är alltså i 15. 15 i, någonstans. Där, ja. Ja. Mm. Uh, och Champions Retreat är inte superenkelbana bana direkt. Uh, och givetvis en spelare från Brittiska öarna som... <laughs> ja, <precis. laughs> uh, Lottie Wode som är en av fem spelare bara som går under par mm. där varvet. Mm. Uh, hela 5 av 72 går under par. Mm. Alltså, då pratar vi minus 1. Ja. Inte under 70, minus 1. Eh, så tre hela slag scoring average. Här. Fyra svenskor. Mm, fyra svenskor. Kul. Till eh, topp 30 som får spela Augusta National. Ja. Coolt. Det är kul. Ja, men det är, det är kul ändå att vi får den utdelningen. De, en hade ju väldiga problem. Eh, Lignell. Eh, ja. det ut som. De, det är lilla man fick se av henne. Så såg det ut som att hon hade en riktigt struggle. Men eh, tyvärr så gick inte Meja heller vidare. Nej, och, och Meja förvånar mig. Världsnia. Mm. Har ju spelat tävlingen förut så man tänkte att hon skulle ha med sig lite erfarenhet in i bagaget. Mm. Men tyvärr. Nej. Jag har inte förstått riktigt vad, vad det var som ställde till det riktigt. Men eh, det kändes ju som att vinden går, gick att hantera. Men det var väldigt svårt puttat igår också. Mm. Vi såg ju någon boll som rann iväg. Ja. Vilket var en tvivlaktig återplacering kan jag tycka. Ja. Den var väl ungefär en meter fel. Ja, oj, oj. Så hon fick en rak uppför istället för en sidled. Ja, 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 det ja det men en... lite sådana saker. Ja. Men som sagt Lindblad hade ju också problem med puttningen som Så hon överläste vilket är också ovanligt. Då, men, ja. mm. vi, ska, vi ska gå igenom med våra fyra svenska lite mer detalj. Mm. För att det är bra att, att lära känna dem rejält här. Vi ska bara nämna också. Anna Davis, vänsterspelaren med bucket hat ni vet som vann den här tävlingen som 16-åring. Mm. Andra gången i tävlingens historia som hon får plikt för långsamt spel och denna gången så missar hon med ett slags marginal. Mm, älskade. Precis. Rättade lite. Hon fick faktiskt plikt för förra året för att hon eller placerade bollen i ruffet. tog upp och gjorde rent det, och placerade. Oh, bra! Ja, snyggt! Ja, bad hon, reporting, hon, min källa. Hon fick faktiskt, jag tror hon fick fyra slags plikt förra året. Ja, okay. för det. Ja. Hon gjorde två eller tre gånger. Ja. Två gånger månade du ja, ja, okay. ja, Så det var därför. Men vad tycker du om långsamt spel? Missar katten med Ja, men tanke på rapporterna som kommer om att hon har fått varningar tre gånger. Eller något sådär. Jag tycker det är helt rätt. Alltså. Så det är helt rätt. Ja. Men samtidigt så var ju spaniorskan Marin som mm. gick i samma boll, var ju inte supersnabb heller. <laughs> eh, men samtidigt så satte ju hon sig i problem, vilket gör att det blir lite annorlunda. Men Davis var ju bara långsam. Hon stod ju och väntade 40 sekunder efter de andra slaget. Sen gjorde hon sin rutin. Hon var ju... Hon är en sån här, förlåt, amerikan som man tycker har lite svårt för. Mm. Lite drygt. Ja. Istället för en sån här skön amerikan. Just det, det finns två amerikaner. En med självförtroende som är lite härlig. Ja. Och sen en som är som bara... laid back och dryg. Ja, precis. Ja, just det. Mm, den spann där. <laughs> det är en fyrfältare och så kan man <laughs> in. Ja. ja, nej men så det var, väl inte, det var väl inga konstigheter egentligen att de fick den. Men nej. den kom ju lite som en chock för oss tv-tittare efterhand. Ja. Alltså, som att det stod inte i protokollet, de fick den efterhand. Okej, okay. okay, jag, mm. jag fattar. Men ändå, jag, jag tycker ändå att... Att det blir mycket konsekvens för långsamt spel. Och jag tycker snarare att det är bra att hon missar med ett slags marginal. För att då blir det ju så här. Hur ska man annars lära sig? Det är ja. lite som Rafa Cabrero Bejo har ju tackat Europatouren för att han fick ja. liksom, äh, lära sig spela. Han blev bättre i golf för att spela snabbare. Ja, exakt. Eh, våra svenskar då. Fyra stycken går vidare. Vi har ju då eh, Kajsa Arvefjäll. Eh, femårsstudent på San Jose State. Missade katten i fjol. Så superkul att hon får spela mm. i helgen. Kläderna. Mm. Bäst klädd i Anva. Ja, ut, och det är, det, med hästlängder. Det är också så Anvas, Anvas eget instakonto. Shoutout för Arjefjälls eh, ja. liksom, eh, outfit. Ja. Ja, man undrar ju lite grann vad junior, college juniorgolfen är på väg. När de liksom, det är ju inte så att hon gör det jätteavancerat och är bäst klädd. Nej. Men det är också väldigt, nu är nu ska vi, köra uh, out, hon har ju snyggt det är hon har ja. på sig liksom. Ja det är det vi menar. Uh, ja. Ja, ja precis, men ja. de andra är ju, det är ju ganska tråkigt. Ja. Kom igen nu klädmärkena, sponsra upp dem ja, lite grann. Ja för de får väl lov numera med collegen ordentligt. Men college, för... alla college-lag, de här, de har ju mycket spons som helst. Jo men jag, jag menar det, men jag ja. tycker att det ser så illa ut. Det är ja. unga spelare och som varumärke kan du kliva in på ett college. Ja. Du har ju alla möjligheter att göra det coolaste coola. Ja. Eh, och, och jag menar, vi vet ju via Daniel Kang och, och Michel V och andra att vi har ju alltid på LPGA varit först med de coola grejerna som herrarna kommer med sen. Ja. Här är ju liksom... Första första steget, <laughs> exakt. om man vill. Ja, exakt. Ja. Ja, men, jättesnyggt och sticker ut. Jag tycker det är coolt. Ja, eh, vad vet du om Kajsa som spelare? Eh. Just Kajsa förvånas jag lite koll på. För att hon är 50 hon är år student, så att du, ja. du har inte hängt med i, <laughs> i, i, i golf. Men då har du <laughs> ja. bättre koll på våra ungdomar. Vi ska ta Nora Sundberg då, född, född 05. Här har du sett lite i... Ja, henne har jag sett en hel del. Och, Stått på samma grin som, och hon är ju Stockholmsspelare. Ja. Och går på Uppsala-rigget. Ja. Jag har ju min dotter själv som har fått hänga lite med henne och så, där, så absolut. Så henne har vi lite mer koll Otrolig sving! Jättefint. Ja. Ja. Jag, jag såg henne på Skafta lite och bara tänkte att alltså, det här, det kan ju inte gå fel. Nej. Det, Ja, men det, är, det, ja, men det är så otroligt stabilt. Eh, och så en jordnära tjej liksom. Precis, ja. härlig person. Ja, precis. Det är Likt... det alltid, eh, alltid trevlig. Ja. Alltid ett leende på läpparna. Liksom. Ja. Så det, ja, men, eh, jättekul. Ja, verkar väldigt så här, lugn alltså, över situationerna. Ja. Och klar i katten här som, som är född 05. Alltså mm. 18 år. 19 blir hon. Eh, men 18 nu tror jag. Eh, mm. Men, men eh, så otroligt roligt. Och eh, committad till Stanford. Yes. Uh, som Maja Örtengren. Yep. Stanford, det, det är ju extremt coolt. Stan ja, det pratas ju alldeles för lite om att de, har, att de har tagit tagits in där. Ja. Uh, mycket för deras golf, men jag tror också Man kommer inte in där bara för sin golf, man kommer in för sina studier också. Precis. Så det finns ju huvudet. <laughs> där. Ja. Nu vet jag inte exakt vad de ska läsa. Uh, Nora läser nog, har jag för mig, skulle läsa något ganska avancerat. Mm. Uh, men jag har sämre koll men uh, då vet jag faktiskt inte, så vi låter det vara. Men ja. du kommer inte in där om du inte är smart. Nej, nej. så precis. Är det. Precis. Eh, nej, men det är otroligt stort. Rose Chang då, som var amatörvärldsetta. Mm. Nu är ju Ingrid Lindblad amatörvärldsetta, mm. men... Eh, Stanford Tiger såklart. Ja, Tiger. Ja. Eh, otrolig anläggning och allting. Ja, så ja. att... Eh, jag tror Stanford hade väl åtta eller nio spelare på platsen. Mm, så, ja, eh, extremt coolt. Mm. Om man då räknar de här. Ja, också. precis. det kan till de här två. Ja. Um, Ingrid Lindblad, då vår världsetta, har kommit uh, två och trea uh, i två upplagor. Missade faktiskt katten i fjol mm. och uh, sa i intervjun här, nu ska jag... Jag ska bara inte tänka så mycket, bara köra. Uh. Uh, och sen, uh, tufft igår men jag gillar Ingrid Lindblad fyra slag bakom. Ja, uh, yeah, hon kommer komma. Jag sa det igår när ni låg i soffan. Och jag bara, äh, men det här, det är, hon kommer bakifrån, hon kommer ta det här. Yeah, jag tror jättemycket på Ingrid. Uh, för att hon kan ju gasta bra och sådär. Och hon, sl hon slår långt och högt mm. och har fördel gentemot de andra. Det är ju det. Lottie Wood är ju ändå världsfyra. Och hon har två slags ledning. Det är ju inte någon skitspelare. Och fyra mot Ingrid Nej. då. Det är ja. inte någon skitspelare. Men jag tycker vi har sett den här tävlingen förut. Det är inte jättelätt att vara den som går sist. Nej, och sen är det att Ingrid har ju spelat bra när hon har spelat på Augusta. Ja. Det, det är Champions Retreat som har varit hennes akilleshäl. Ja. Så jag tror att mm, det kommer att bli kul på lördag. Ja, tror jag också. Mm. Och som sagt, hon har ju hinkat en del iglar och sånt på två ja. Så mm. att, det, det blir riktigt, riktigt roligt ja. på lördag klockan åtta. Ja, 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 ja. eh, Louise Rydqvist ska vi inte glömma bort. 22-åring från Värnamo. Eh, University of South Carolina. Eh, så eh, det, vi ska, det vi ska komma ihåg med henne är att hon Ingrid och Maja Ötergren vann ju VM-guld extremt stort i Frankrike. Det var väl deras det årets Linn. Det var ju samma helg tror jag som Linn vann på Skafta Open. Mm. Så det var riktigt sådana här jubel och klang ja, det, det för veckan. svensk del den veckan. Ja. Uh, så att... Uh, och och det, är man med i det VM-guldlaget så kan man ju spela golf såklart. Mm. Uh, så att... Uh, uh, hon är ju då delad femma ihop med uh, Ingrid. Mm. Minus ett också. Väldigt bra. Sa att hon inte försökte kolla så mycket ledartavlor, men de var överallt. Ja, exakt. Det blir, det blir bättre på Augusta sen. Ja. Där är det lite mindre av tavlorna. Ja, mm. och sen Andrea Lignell som kom tre i fjol, missade katten år, som ja. sagt. Och har inte haft något bra år heller. Nej, så men tufft. Hennes collegekompis, McNabb hade ju också tufft. Mm. Hon gick för lite hellre kvalet, så Old uh, Miss då, som vann lite sensationellt 2021. Mm. Uh, ja, den är en bit kvar till uh, den ja, formen. Men det, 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 det kommer. Men jag, alltså, så, jag såg faktiskt det, Andrea är på Ullna. Ja. Och den, hon, hon, det, finns, det finns mycket golf där. Ja, mm. det finns det. Och uh, grejen är, vi behöver en riktigt bra lefty på damsidan. Ja. Vem är vår bästa lefty i världen på damsidan? Oj, nu satt du med på pottkanten. Jag, mig också. Ja, det här tycks... var, jag har inte ens förberett det här. Vi har ju en Lefty i familjen hon säger alltid vem är det som spelar Lefty på LPGA-touren. Och då säger vi så här, vi vet inte. <laughs> <laughs> Nej jag kommer inte på någon. Nej jag kommer inte på någon heller. Så att det vore ju dags att det kommer mm. någon. Men det, det är någon, någon av tjejerna som gör det. Men när ja, Anna, att... Anna Davis var ju det. Och, ja. och då blir det så speciellt. Klart en vänsterspelare vinner på Augusta. Ja, så, ja. så kommer då Lignell då trea föra. Så det, ja, den precis, här ja. myten om vänsterspelare. <laughs> men den har ju liksom försvunnit lite med tanke på att eh, eh, de slår så högt och långt så att man behöver inte dråa och så nej, länge. Exakt, Men nej. nu, damerna spelar ju banan som den är tänkt. Så de behöver ju fadea då från en Ja, lefty, så att, precis. Eh, så, ja men det... Mm. Nej men som sagt, nej LPGA, jag är ledsen. Jag brukar ha koll men inte just Nej, så nej men det där har jag ingen koll på heller. Jag tror inte så många som kan droppa en vänster spelare på högsta nivån nej. heller. Men det kommer hoppas vi. Ja. Eh, som sagt då, Augusta National klockan 18.00 svensk tid på andragolf.com. Det får ni inte missa. Vi ska eftersnacka det rejält på måndag. Eh, här i Teaparty. Party. Eh, och på måndag börjar också Masters Week. Mm. Jag känner mig lite förkyld här efter. Den droppar nu. <laughs> efter, efter. Men så inga nya tips idag. Du har ju lagt ditt. Ja. Men vi började på om det till skott i tipset här. Etta, etta, et tvåa eller vad han har varit. Ja, i de senaste ja precis. Ja, men det, är, det är inte jättemycket pengar på, på honom tillbaks. Men sitter du nöjd med Ludde? På min Absolut. Ja. Skulle jag aldrig rucka på den. Nej, jag hoppas men... på den också. Yeah. Jag är den enda som har. Ja, ja faktiskt, ja, du jag är faktiskt lite förvånad. Det är lite kul ändå att jag kommer vinna. Jo. Jag, jag gillar And uh, Andreas Weise som uh, plockar Tiger ändå. Det, det, då är man inte riktigt tiger alltså. ja, då man. <laughs> Men han förbereder sig minutiöst tydligen. Ja, men nu är det väl boss som... Läser du den? No Sex, sa han. Ja. Fan, han är fan 49, han har väl inte så mycket ändå. Ja, den där. Det, <laughs> eller ja. ränderna kanske aldrig går ur en tiger, som sagt. <laughs> men men <laughs> det var ändå mycket gym, no sex, sa någon kompis till ja. Tiger då, enligt uppgift att ja, okay. han hade som förberedelse. Då, mm. så. Ja, vi får se. Han har rätt bra ryggtavla, så han ja. sköter sig på gymmet. Ja, ja, ja. Ja. Vi får se. Jag tror ju jag tror mycket på många av tipsen här, men jag tror ju mycket på Scottie, för att jag har tippat ja. honom. Men Rory med hjärtat, men jag tror ja, tyvärr... Att... Vi, vi vill ju att Rory ska vinna. Ja. Det är absolut Sverige, men Scottie ligger -like, alltså. <laughs> Ja, skadade typ kommer två. Alltså ja, men, ah, ja, men, ja, det, men det är, ja. är hopplöst. Ja. Men du eh, klistrade framför tvn klockan sex imorgon. Är vi. Mm. Anva, mm. Ingrid Lindblad och Louise eh, framför allt ska jaga segern. Ja. Eh, I princip har ju väldigt många chansen. När det, är, det är inte jättemånga slag emellan. Nej, jag menar eh, om Lottie Wode börjar backa lite. Mm. Så du tar det från plus två till minus tre går ju. Ja. Så, så eh, alla kan ju. Egentligen. Ja, dubbelbogen ja. lever på Augusta. Det kan man säga. Ja, Och det finns gott om iglar. <laughs> ja, ja, eh, Stort tack för att ni tittade. Ha en riktigt trevlig helg. Så ses vi på måndag igen. Ha det så bra. Hej hej.